Okej, tanken från början var att vi skulle upptäcka Bondi Beach idag. Men efter att vi hade varit på Donken i några timmar och laddat över massa material så slocknade vi på hotellrummet. Sen tänkte jag, men då tar vi solnedgången vid Bondi Beach. Och så här ser det ut nu ungefär. Alltså det är det värsta ovädret jag varit med om. Det är såna sjuka blixtar. Jag tror jag fått med några bra på film. Som ni ska få se. Så det här blir ju ingen lång vlogg direkt, men det blir någonting i alla fall. Vi tog oss hit i alla fall, Bondi Beach. Det blir lite annorlunda view av den här stranden som kanske mest syns med massa sol och bad och sådär, men det är ganska häftigt här också, om man kollar där borta. Så det är ett ganska häftigt sken liksom. Så det är... Och sen är det massa blixtar fortfarande. Så det är ganska coolt ändå, nu har vi i alla fall varit här och vågorna är... Jag tror det är några surfare som kommer ta sig hit snart, för det är riktigt stora vågor faktiskt. Och det är några som redan surfar där bakom. Men nu har vi i alla fall varit här, så nu ska vi se, gå bort lite längre bort här och se vad som, om vi kan få något annat perspektiv från det hela. Så där, vi hade typ otur med vädret, eller tur i otur, för det slutade i alla fall regna. Blixtarna fortsatte, så jag har gjort allt vad jag kan nu för att försöka fånga dem på film. Det har gått så där, men jag har fått några riktigt feta blixtar på film. Nu har vi i alla fall besökt Bondi Beach, även om det inte blir exakt som vi hade tänkt oss. Så nu ska vi åka hem. Imorgon ska vi åka till Byron Bay. Och det här är alltså vår sista hela dag i Sydney. Så nu kommer vi äventyret att fortsätta. Glöm inte att tumma upp klippet. Lämna gärna en kommentar och prenumerera, så ses vi snart igen. Ha det gött!